Kvinnan som är i 30-årsåldern begärde häktad för mord av åklagaren, något som den synbart ledsna kvinnan nekade till. Hon blev också istället häktad för dråp, något som hon också nekar till. Hon förnekar att hon skulle ha utdelat det här hugget som är aktuellt. Det gör hon, och det bestämdaste. Och utredningen talar lika mycket för hennes version, eller lika mycket som för hennes version som för åklagarens version. Alltså, så att utredningen är, finns massor kvar att göra. Alltså. Häktningsförhandlingen hölls helt innanför stängda dörrar. Så vad som hände i Brickebacken och varför mannen i 60-årsåldern dödades vet vi inte. Men enligt åklagaren har i alla fall den misstänkta kvinnan medgett att hon varit på platsen när mannen dödades. Vad kan du säga? Vad är det som pekar mot att den här kvinnan skulle vara skyldig? Ja, bland annat vad hon själv har sagt i förhör och övrig utredning. Om min klients version vinner så att säga, då ska det här ogillas alltså.